välkommen till Musikstils julkonsert 2020. Idag har med oss Emanuel som ska köra Nu tändas 1000 julljus. Är du redo? Ja. Då kör vi. Emanuel, fantastiskt. Tack. Jättebra. Wow, Emanuel. Härligt. Jättefint jobbat, Emanuel. Vet du vad? Mårten heter jag och jag har startat Musikstil. Och vi vill jättegärna uppmuntra dig att fortsätta och tacka så mycket för att du har varit med. Och genom vårt stipendium som vi ska ge till dig här så vill vi säga grattis och hoppas på att du kommer tillbaka till vårterminen och att du har varit väldigt, väldigt duktig under höstterminen här. Så här kommer terminsavgiften i form av stipendie. Varsågod. Grattis.